kan skinka, fan inte jag. Telefonen reagerar inte på mina fingrar är kalla. Okej. Jag vet att det där kommer in. Nej, Nisse. Våldsamt! Ja, där har vi en god. Två nya. Där blev den god. Har vi det så stilla? Jag tänkte jag måste. Det är skitsvårt att ta det. Jag tänkte att jag skulle få reda på att där är en lucka. Jag märker det. Jag måste säga att jag var helt säker. Nu är det inte här. Nu är det inte här. Alltså du gjorde inte ens utan att du ska göra. Jag måste inte skjuta på det. Snyggt. André, böj lite mer på benen så halkar du mindre. Vad sa du? Böj lite mer på benen så halkar du mindre. Tack för tipset. Good. Var det light på benen på dig? Va? Var det light på benen på dig? Ja, det är light. Säg light när det är light. Nej, ha kvar skölden, han är oskyddad. Nej. Åh, gott! Jag flög tejpen helt från stödspetsen. Vad sa du? Tejpen lossnade helt. Okej. Regnen säger så här, man fortsätter slå tills motståndaren säger god. Inget annat räknas. Man fortsätter slå tills motståndaren säger god igen. Är du med? Om jag slår jättegod eller vad är det du säger? Då måste jag slå igen och hårdare. Det gick igenom. Det gjorde det? Ja! Det är som sagt. Man hör inget in här hemma. Jag är god på sommaren men på vintern känns han jävligt bra. Ja, bra.